Hej och välkomna till del 2 av den vippiga rabatten. När vi var på den engelska trädgården i Svabesholm så hade de en cottage garden där. Jag har nog hört ordet innan, men jag har inte riktigt förstått vad det innebar. Men efter att ha varit där och blivit inspirerad så kom jag fram till att det är antagligen det jag vill skapa här i den så kallade vippiga rabatten. När jag har läst på vad det är för sorts blommor som brukar vara just i en cottage garden så är det just sådana blommor som jag vill plantera i den. Typ som höstanemoner som redan finns i den och är lite gammaldagsa perenner som stjärnflocka och pioner och sånt. Så det kommer det finnas i den senare. Idag så fortsätter vi med grävandet i rabatten. Det andra plommonträdet som vi var lite tveksamma på i början, det har vi faktiskt fällt redan. Jag tror jag kan slänga in ett klipp här på där vi fäller det. Eller ja, Kim fäller det, inte jag. Och idag så ska stubben från det trädet bort och sen så har jag markerat ut i gräsmattan med en kabel var själva rabattkanten kommer vara. Så vi får se hur långt vi kommer idag, men jag tänkte att jag skulle gräva ut själva kanterna så att vi vet var själva rabatten ska vara. Och så har vi en start på det hela i alla fall. Här är alltså själva stubben från det andra plommonträdet som Kim håller på att kämpa med och få upp. Det är mer rötter än man tror. Men den ska nu ge med sig snart. Och här ser man den röda kabeln som jag har lagt ut till formen. Den ligger en rot. Men den kommer att bli ganska så stor rabatt. Sen så kommer den liksom att fortsätta här på andra sidan längs med vägen. Och även längs med här. Vi kommer förmodligen att bygga ett staket här i framtiden. Men man kan ju ändå bygga upp rabatten så länge. Så ja, det är väl bara till att börja gräva. De här små kan ju försöka hjälpa dem, men det betvivlar jag. Man gräver ju där man inte får gräva. Du har den också. Ja. Det var jobbigt. Så, nu har jag grävt runt hela rabatten. Man ser inte det så tydligt, men nästa steg här nu kommer att vara att gräva på insidan, denna kanten, så att jag får ut som en liten ram runt, kan man säga. Så, då har jag grävt ut själva formen på rabatten här nu. Vi får se om jag kanske breddar den på något ställe, men som ni ser så är det en form som liknar en åtta. Inte jätte noggrant utsåld åtta, men den går i formen av en åtta i alla fall. Förresten så ser min höstanemon väldigt trött ut, men här är faktiskt liv i den. Och det var en blomma på den för någon vecka sedan. Jag kan slänga in en bild här på den. Men jag tror att det är liv i den någonstans här nere i jorden. Så förhoppningsvis kommer den även nästa år. Förresten, den gräsormen, eller vi ska kalla den för, som jag grävde upp här. Den har jag lagt över på andra sidan här. För här ska också vara en rabatt senare. Men jag ska flytta en massa perenner hit till den här delen nu till hösten. Så jag kunde inte vända upp grästuvorna där. För vänder man upp grästuvorna, alltså gräs mot gräs, så kan du bilda en ny rabatt. Men det blir som en upphöjd rabatt. Och det tar lite tid för den att brytas ner. Så jag kan tyvärr inte göra det direkt i den här åttan nu på en gång. Utan jag får fylla upp den med ny jord och sådär. Så att jag kan flytta andra blommor dit. På andra sidan så kan vi göra en upphöjd rabatt med hjälp av grästuvorna från åttan. Benedante.
Jones.